Allting som vi tar för givet idag, mobiltelefoner, internet och datorer, det bygger på mer än 50 års innovation inom elektronik. Vad vi har märkt är att på senare år så har den här utvecklingen avstannat. Och det är ett problem, för vi står ju inför nya utmaningar. Så vi behöver fortsätta utveckla elektroniken. Men frågan är, hur gör vi detta? Trots att det varje år släpps nya modeller av dina elektronikprylar så verkar det som om att vissa funktioner inte tycks förbättras. Din laptop blir fortfarande väldigt varm när du har den i ditt knä och din mobiltelefon behöver laddas varje dag. Det beror på att elektronikutvecklingen håller på att plana ut. Och det är något som forskaren Mattias Borg på Lunds universitet tänker ändra på. Så kiselteknik är baserat på mer än 50-60 års utveckling. Väldigt väl etablerat, fungerar bra till digital teknik. Problemet är att nu har vi en rad nya områden där man vill kunna stoppa in ny funktionalitet i elektroniska systemen. Till exempel vill man att de ska kunna kommunicera energieffektivt med varandra, trådlöst. Man vill att de ska kunna ha inbyggda sensorer för att känna av till exempel hur ditt hjärta slår. Och därför kanske man inte gör detta bäst med kisel, utan man vill ha en annan typ av material som har egenskaper som är bäst lämpade för just de här tillämpningarna. Dessutom kan man inte göra kiseltekniken mycket snabbare längre. Det har man sett de senaste 5 åren, att den utvecklingen har avstannat. I alla moderna elektroniska apparater används halvledare för att kunna styra mängden ström som transporteras. Den mest använda halvledaren är gjord av grundämnet kisel. Och under årens lopp har elektronikindustrin investerat biljontals kronor i kiseltekniken. Därför är industrin förstås ovillig att byta ut kiselteknik trots att den har begränsningar. Till exempel är kisel inte alls bra på att sända ut ljus och kan inte användas till lysdioder och lasrar. 3,5-halvledare är en annan familj av halvledare som är mer lämpad för till exempel system för trådlös kommunikation och optiska sensorer. Men materialen är kostsamma och svåra att producera i stor skala. Därför har Mattias målet att kombinera den lättillgängliga kiseltekniken med de dyrare 3,5-halvledarna för att möjliggöra elektroniksystem som kan göra mycket mer än de idag. Problemet är att om man vill kunna sätta ihop dem med kisel så kan man inte göra det hur enkelt som helst. Om man bara direkt växer de här kristallerna ovanpå kisel så kommer det bli så många defekter att de inte går att använda. Så min lösning på detta är att minimera kontaktytan mellan kislet. Ha i princip bara en liten punkt. Utifrån den växer en stor kristall som inte är i kontakt längre med kislet. Den lilla punkten där kisel möter 3,5-halvledaren är 1000 gånger mindre än ett hårstrå. Defekterna som uppstår när 3,5-halvledaren först smälter och sen återkristalliseras ovanpå kiselhalvledaren begränsas till den punkten. Och resten av kristallen får hög kvalitet. Nu har vi kommit till steget där vi ska värma upp provet så att materialet, vår 3,5-halvledare, smälter och sen kyls av och kristalliseras. Och det kommer vi göra med en väldigt snabb blixtlampa som värmer upp på en millisekund. Så det blir så varmt så att materialet smälter och sen kyls det av lika snabbt. Så det är det här som är det magiska steget, kan man väl säga. Där allt vårt förarbete har byggt fram till det här steget där vi faktiskt tillverkar materialet som är av bra kvalitet. Här ser vi hur strukturen är i kontakt med kislet här i mitten. Och sen så går det ut fina linjer utifrån den punkten. Och det ser faktiskt ut precis som vi hoppades. Att se till att elektronikutvecklingen inte stannar upp är en förutsättning för att kunna möta världens ökade behov av hållbara elektroniksystem. Inte minst för att hantera klimathotet, eftersom Mattias lösning är betydligt mer energieffektiv än de system som finns idag. Så drömmen i min forskning är att vi ska kunna få fram ett system med hjälp av mina material som fungerar lite som hjärnan. Och med hjälp av ett sådant system kunna få ett smart artificiell intelligenssystem som kan fungera vid väldigt mycket lägre energiförbrukning. Så att man kan stoppa in det till exempel i en mobiltelefon eller i en bil. Och på så sätt kunna optimera vår användning av jordens resurser på ett mycket bättre sätt än vi kan idag.